Italien. Ett land känt för sin rika historia, spektakulära landskap och enligt många världens bästa matkultur. Men det finns en helt annan sida av Italien som inte är lika känd. Gömda bland tidens väck döljer sig glömda berättelser och minnen. Platser som en gång pulserade av liv och rikedom, men som idag står tomt och övergivet. Jag pratar om Italiens 6000 spökstäder. Följ med oss på en upptäcktsfärd där vi försöker ta reda på mysterierna bakom dessa glömda platser frysta i tiden. Hur ser det ut i en sån här spökstad idag? Och varför övergavs de? Det är frågorna vi vill ha svar på. Välkomna till Spökstäderna i Italien. Och den här videon är i samarbete med våran partner Celsius. Men mer om det senare i videon. Välkomna till Neapel, ja. Södra Italien. Oj, kolla här. Vi får ju stämningen direkt. Det är mitt i kaoset. Mitt i kaoset, det är fruktmarknad. Det är tidigt på morgonen. Nu så ska vi till, oj, det här är något som jag har velat göra länge. Ni som har TikTok, ni kan ju inte ha missat en italiensk herre som står och slafsar på massa sköna ingredienser, ja, på en macka. Allora, mezza paratella. Mollico senza, caro. Senza. Burrata, pancetta, paisana e ciabattina calda calda. Miljontals visningar, alltså kanske förra årets jävla superstjärna på TikTok. Ja. Där har vi hans smörgåsbar. Det passar ju perfekt till frukost med en stor macka fylld, ja, med... Men hur tänker du? Det är ett gött sätt att starta det här äventyret. Det är kaos här alltså. Du har ju redan blivit påkörd. Ja, jag har blivit påkörd, ja. Det är helt sjukt. Jävlar vilka råvaror. Jag tror att vad de än slänger på här så kommer det vara schysst. Det kommer bli gött, gött. Kolla den där, det är en julskinka i min smak alltså. One sandwich testa questo. Man kliver in i en värld som... Som raggar. Alltså, Neapels bästa till det. Kolla på den här mackan. Oh, det är mozzarella. Åh, oh, sköna grejer alltså. Oh, det är någon jävligt god kräm där. Alltså. Oj, jag fick en specialare här. Ja, det är skinkan, bacon av något slag och det verkar vara parmesan och mozzarella och lite tomater. Slåsakade tomater och oliver. Oliver och... Fan, vad läcker. Mm, det var skitgott alltså. Den här skinkan och baconet av något slag. Ja. Fan vad jag ska macka. Ja. Det är bra koncept faktiskt. Åh jävlar. Men vad ska vi göra då nu i Italien? På agendan är det massa spökstäder. Ja. Mm. För Italien har ju extremt jäkla mycket övergivna ställen. Vi ska ut på spökstadsturné. Ja. En liten roadtrip. Och äta goda grejer också antar jag. Ja. Eller hur? Det... Vi är i Italien. Ja. Precis. Skål, det är bra start i alla fall. Skål. Apelsinträd. Oj. Kan inte du boosta upp nu? Ja, plocka absolut. Ner. Ja, självklart. Jag har den. Har du den? Oh. Kolla på det här! En orange rush! Va? Vad fan, det är helt galet ju. Det här är ju Celsius nya smak. Absolut senaste smak, ja. Jag som älskar apelsin. Ja. Oh! Alltså det är friskt, fräscht. Friskt, fräscht. För mig är det här en 10 av 10 Celsius smak. Ja, alltså. Ja, den är riktigt bra alltså. Så vi kommer att hålla oss i toppform med den här drycken. Ja. Genom alla äventyr vi ska göra här i Italien. Bra start. Måste stå på sig som inte bara helvete. Nu är det min tur att sjunga rakt ut. Ja. Får jag bara visa att jag heter Jonas liksom. Det gjorde du verkligen. Sticker vi då till Krakow. Vi klarar oss. Trafiken. Vi börjar vår resa starkt med att besöka en av världens mest kända spökstäder. Som har fungerat kuliss åt stora Hollywoodfilmer som bland annat Quantum of Solace och Mel Gibsons storfilm The Passion of the Christ. Nu är vi nära. Är vi nära nu? Vi kör nu här 10 minuter till ungefär, sen är vi i övergivna staden. The
bränner till. Ja. Det känns spännande. Det här är ju... Oh, är det den man skjuter där eller? Ja, där uppe måste jag vara. Under medeltiden blomstrade Krakow som en befäst by. Med stenhus och kullerstensgator. Staden hade en rik historia med flera kyrkor och palats. Så hur kunde den här staden ödeläggas efter flera århundraden av liv? Till följd av att man grävde ner kloaker i lergrunden började till slut jordmassan som staden stod på att glida. Och 1963 evakuerade staden helt efter en serie av jordskred. Väl på plats i Krakow möter vi upp våra italienska guider, Sara och Matteo. Krakow is considered the biggest ghost town in Italy so far. Aveva 2500 abitanti. There were 2000 inhabitants. Krakow, you will see how it was built on a clay hill. Så det vi ser bakom oss här är ju liksom förgrunden på den här spökstaden. Det som hände var att under liksom 1800-talet någon gång så började man att gräva ner dränering. Alltså för att liksom modernisera den här staden. Eftersom att hela den här staden är byggd på lera, hela det här landskapet runt här, så palla har liksom inte jorden pallat med det. Det börjar bara glida. Ja, men exakt. Hela staden. Ja. Det är sjukt ändå. Fattar bara bo här och sen märker man att allt börjar glida lite. Man är på väg neråt. Ja, men märker man att mitt hus står lite annorlunda nu. Liksom. Ja, ja. De märkte att det började hända, men de hade inte tid att hantera det. För att det var liksom under andra världskriget då. Då kunde de inte ta tag i problemet. Då var de tvungna att flytta istället. Och sen har det stått så här. Krakows historia sträcker sig över flera århundraden och är präglad av olika perioder av blomstring och utmaningar. De tidigaste fynden man har gjort i staden dateras så långt tillbaka som ungefär 800 år före Kristus. Staden har under sin livstid bland annat tillhört antika Grekland och de första bosättningarna byggdes troligast av normander med skandinaviska rötter. Ja, nu fick vi precis höra här att den absolut första byggnaden här på den här kullen, om man säger, eller den här högen med lera. Watchtower. Ja, ett watchtower, ja, precis. Det byggdes alltså förmodligen av vikingar. So probably this tower was built by a few soldiers. Viking soldiers, this was just a place to supervise, to control. To around here there were other villages, settlements. Mm. So this was just to manage and to protect. Mm. Så våra förfäder har varit här och det lagt sjukt, det första beslaget. Det är kul. Ska se om vi ser det där watchtoweret då. Normanderna var en grupp vikingahärstammande krigare och äventyrare som under 1000-talet expanderade sitt ursprungliga område i norra Frankrike och erövrade delar av södra Italien. Deras närvaro i Italien, känd som normandernas tid, präglades av politiska omvälvningar och kulturell blomstring. Normanderna under ledning av Robert Giscard och hans ättlingar intog städer och områden, inklusive delar av Basilicata, där Krakow är beläget. Normanderna spelade en avgörande roll i att forma södra Italiens historia och kultur. Det känns bra alltså. Alla har varit här och juxat. Ja, det är många. Det är många som har varit här och äcklat. Ja, det har varit greker och Stavros och Faros. Och... Ja. Här har vi då, det där tornet här, där det är... Det byggde vikingarna. Det är mina gamla släktingar. Ja, släktingarna. Drog hit och byggde det där. Det är speciellt sjukt att vara liksom i den här delen av världen. Att det är så jävla mycket historia i väggarna. Känner du? Man känner. Alla har varit här och nu kommer vi också hit för att fortsätta. Liksom. Ja, precis. Du vet, det har varit vikingar, det har varit gamla greker, det har varit youtubers. Det. Ja. Så det är ganska sjukt eftersom att den här delen där jag står nu, här är byggt på liksom berg. Och här så är det ju clay då, lera, så att man kan se jättetydligt där huset har gått i tur. Kolla här, kapas på mitten. Vi är sjuka. Så lot of force. Jävlar, vad sjukt. Kom en liten räv. Hopp. Hej då. Vill du säga hej? Vad sjukt. Där kom en räv, alltså den ställde sig verkligen och bara kolla. Alltså det var som att den kom här och bara stod still. She's there. Oh, she's there. Yeah, on the first floor.
Vad söt den är. Den bara busar runt här. Det är en liten busräv. Hejdå! Tänk om du kommer där nu. Jag har aldrig haft en sån här interaktion med en räv förut. Nej, helt sjukt. Först så kommer den kolla så här. Och sen springer den upp och så sticker det ut. Är det nu? Är det gulligaste jag har sett? De brukar ju vara väldigt skickliga. Ja, den stod länge bara. Det var ju ändå. Det ser häftigt ut med altaret. Ja, det är det. Ja. Hör ni det där? Krax, krax. Ja. Krakko, varför heter du så undrar du kanske? Kråker. Hur låter de? Kraxar gör de på svenska. Krakko gör de på italienska. Krakko, det låter lite som det här ljudet som kråkorna gör. Så att man, och det är mycket kråkor i den här staden. Man tror att det kan vara det som är anledningen till namnet. Det finns ju kopplingar där till Bodin. Gamla kråkfararen. Kulan fick lite Mio min Mio-vibbar här tidigare. Ja, då har de ju ett torn och sen är det kråkor. Det här är döda själar, ja, som åker runt. De har, alltså, i Mio min Mio så blir de ju trapped i en kråka. Har jag fan med. Alltså, de har gjort djupa sår i Kulan. Ja, det var den läskigaste filmen jag såg när jag var liten. De är ju grova som fan. Mörka alltså. Ja, ja. Bröderna Lejonhjärta. Jag får fortfarande rysningar när jag tänker på. Fy fan, du vet, han låg där var så jävla sjuk. Jävla sjukvan. Nej, men de är otäcka ju. De är mörka. Ja, de är jättemörka. Ja, det är de. Men så jävla bra alltså. Torre Normanna. Normanna, yeah. Torre Normanna. Nu har vi ju nått toppen av hela byn egentligen. Vakttornet. Vakttornet. Ja. Som våra gamla polare har byggt. Förfäder. Jävlar, det är en sjuk utsikt här. Här har vi Krakos finaste utsikt. Oj. Den är så jäkla bra alltså den här. Mm. Orange Rush. Ja, den måste ni testa. Den hela smaken alltså. Mm. Man fattar att de ville vara kvar här länge. För det är det, de försökte ju härda ut. Även fast hela staden började krackelera. Ja, ja. Men man förstår ju varför. Det är en vacker plats som de valde att bygga den här staden på. Ja, ja. Kolla, där är det. Det är räven raskar fan över isen här. That's crazy. So this was originally a bakery. You can see the oven over here, and this is where they made the bread in the morning, and it's just beautiful, beautiful, beautiful place. Bravo! Jag ser ut som en antingen en borgmästare eller något slag. Ja, det är precis med rock. Ja, man är inte så mycket av en utforskare när man är här. Så är det att det ser ut som att jag är någon som är här för att köpa den här staden. Spränga. Jag ska jämna det till marken och bygga kasino och infinity pool och ja, jag tycker att det är så konstigt att föreställa sig att det var bara 80 år sedan typ som folk bodde här liksom. Mm. Mm. Ja, det måste ha varit en fin stad då alltså. Mm. Verkligen. Ja, i mitt huvud så känns det verkligen som att det var så här 200 år sedan någon bodde här när man går runt. Men här var det, för att få mig ändå en liten känsla av civilisation. Det kändes nog ganska gammalt här också. Det måste varit liksom, precis. Alltså, vissa av de här är ju liksom så 2000 plus år gamla byggnader alltså. Kulan är en italiensk filmstjärna här. Jag vet inte hur lik det här. Jo, det är en blandning mellan dig och Anders Övergård. Nu står vi utanför enligt många världens bästa pizzeria. Pizzeria da Michele. Vi har tagit en nummerlapp för att det är kö för att få ett bord. Nummer 13 har vi. Nummer 13 har vi. Det är populärt ställe. Ja, det är ju verkligen. De är omnämnda i Michelin-guiden. Ja. Hur smakar världens bästa pizza? Ja. Är det värt hypen? Hoppningsvis. Det hoppas vi på. På 1600-talet importerades en liten mängd tomater till Europa från Peru. I början trodde européerna att tomater var giftiga, tills några bönder från Neapel började äta tomater på bröd. En rätt som senare blev väldigt populär och är grunden till det vi idag kallar för pizza. Den världskända napolitanska pizzan måste tillverkas enligt regler och det kräver ett tillstånd för att få skapa autentisk napolitansk pizza. Det är man ju spänt sin helvete. Är man inte det? Världens bästa pizza. Det här är ju en scen från Eat Pray Love också. Ja. Som utspelar sig just här med det här kocken. I'm having a relationship with my pizza.
You look like you're breaking up with pizza, what's the matter? En av mina favoritskådisar, Julia Roberts. Ja. Jag gillar ju inte napolitansk pizza. Eller, när jag väljer att äta pizza i Stockholm så äter jag aldrig napolitansk. Oftast är det bara helt vanlig svennepizza som man kan. Men annars tycker jag såhär, New York pizza. Det är New York slice liksom. Men det här ska bli spännande. Om det, världens bästa pizza. Jag kan inte stressa det här nog. Världens bästa pizza. Ska jag testa den direkt bara? Gör det. Men jag tycker formen, jag gillar att den är inte speciellt rund ens. De är slangiga liksom, men jag har fått lära mig av Pontus att så här gör man med. Oj, det här var bra alltså. Men det här var sjukt gott alltså. Nu kommer det fler tror jag. Nej, det här var oj. Doftar otroligt. Det var jävligt bra margarita. Jag kan säga att det fan är den bästa margaritan jag har testat. Det känns så här, det milda liksom från mozzarellan. Ja, men exakt. En jävligt sjukt djup och smakrik tomatsås. Ja. Och det här brödet är ju... Det här var jävligt bra alltså. Ja. Det här var fan legit. Oj. Jag börjar lite sugen på fritta alltså. Gör det? Ja. Det här är ju... Här har vi ju, de älskar fritterat i Italien. Och pizza fritta, det är ju deras specialitet. Friterad pizza? Ja, det ser ut att vara en liten trestegs fritering. Då blir det en fritta helt enkelt. Men ska vi... Ja, vi ställer in lite fritta. Ja, slicka fritta. Vi har ju en... Alla ni har ju slickat på en fritta. Alltså, jag menar... Wow. Det där det är friterad zucchiniblommor. Ja, skål. Rakt in i fritta. Sidelinaren. Nej, men det är ju för lite det där. Ja, så lite bit. Jag känner redan att det här är bra. Nu kommer direkt på mikron. Jag har inte ens kommit någonstans på pizzan. Det är skinka och lite tomat och ost. Det här var gott. Var det det? Helt ärligt, Jonas. Ja, jag lovar. Det där var ju vinnaren. Ja, vinnaren. Man känns som Roy Nader när man är på matresa. Ute i Italien och letar efter restauranger. Hade vi varit Roy Nader nu, då hade vi haft 7 till alltså pizzafrittor att klämma i oss innan vi ska gå och lägga upp. Vi har haft Celsius nu som samarbetspartner i över ett halvår. Ja. Vad tycker ni? Utvärdera. Det har varit en dröm för oss alltså sen vi började med YouTube att ha liksom en långvarig samarbetspartner. Och där har ju Celsius kommit in clutch. Ja, verkligen. Och möjliggjort väldigt många av de videoserna som vi har gjort på senare tid. Ja. Alltså, det jag tycker med Celsius är som är så himla kul, det är att de litar ju på oss och låter oss göra vårt innehåll. Ja, gör det bättre också. Gör det bättre, precis. Så det är ju en helt fantastisk samarbetspartner måste jag säga. Ja, verkligen. Alltså, vi har fått fria tyglar. Jag snackade om att det skulle vara som en utombordsmotor som man satte på våran liksom färdiga raket som vi har. Och det har ju verkligen känts så. Ja, det är faktiskt helt underbart. Så någonstans vill vi väl också rikta ett stort tack till Celsius. Alltså, det har varit helt fantastiskt. Ja. De har betytt väldigt mycket under den här senaste halvåret som vi har jobbat. Verkligen, vi älskar det. Det gör vi. Ja. Nu är vi i Apice Nuevo. Det är alltså den nya delen av den här spökstaden, så att man evakuerades hit då. Ja, precis. Nu är det ju spökstaden Apice Vecchio som vi ska Vecchio till. Nu ska vi bara käka lite först. Och sen drar vi dit. Ja, där har vi ju jävlar. Är det där spooky? Ja, jävlar vad stor den är. Det där är en riktig spooky. Det ser ju väldigt avgivet. Ja, det gör du. Det är inga fönster. Ja, men spännande. Vad fan, ska vi dit eller? Ja. Tydligen så var det var ju en jordbävning som skakade stället i grunden. 2500 personer miste livet i den jordbävningen. Ja. Och det var alltså hur många människor som helst som taggade overnight. När var det här? 62 år sedan. Men det står ändå ganska intakt det. Ja. Så det blir intressant. Men är det helt, alltså det är ingen som bor där? Det är en snubbe. Det är en snubbe? Ja, jag tror det. Är det en snubbe där? Ja, enligt Pontus. Ja, jag tror att han bor just där. Han är kvar boende utan vatten och utan el, tror jag. Ja, han lever helt bara. Ja. Men då, vi hoppas att vi träffar tomten. Ja, okej. Eller helst inte kanske. Skriv ut, jag håller på från söndag till... Och är det där uppe? Ja, det är där uppe. Det ser ju spännande ut. Det där är jäkligt spooky alltså. Det är ju skotthål i dem.
Nu ger vi oss in i en värld som raggar. Fan, man blir helt man blir men det är något, man blir spänd inför den, ett sånt här excursion. Nu så går jag faktiskt in helt, vad fan är det där? En jävla Hogwarts. Kolla. The Magic School of Hogwarts. Va? Det står ju där. Det här är riktiga. Det är det här som Harry Potter är baserat på. Nej, men i vanliga fall så brukar jag ha lite koll inför sådana här uppdrag. Men det här stället, jag vet fan ingenting om det. Så om det är som jag tror, då kan det bli bra det här. Det här är spökstan. Jajamän. Åh jäklar, det är fan, det är gardinen kvar till och med. Den har låst på, den är jämnbommad. Det var kusligt, ja. Det känns jättekul. Det är lite läskigt att det är helt tomt. Ja, verkligen. Åh, oh, wow. En katt. Åh, oh, kolla där. Kom här, kolla. Misse. Hej, Misse. Hej, Misse. Hej, Misse. Hej, Misse. Hej. Precis när vi sa att det var helt tomt. Så. Ja, så kommer den här mjau. Man hörde ju mjauet. Ja. Så eka i hela staden. Ska du med oss då? Kan du visa vart vi ska? Ja. Kom då, visa. Ja, den hänger på. Alltså det finns ju garanterat ställen man kan hoppa in i. Alltså. Jo, det är klart. Det är ju lite fint det här och där. Men gör det då? Vi får kolla runt lite innan. Men man kanske kommer runt någonstans. Alltså förstår du? Om vi inte går via den officiella... Vi kanske kan skicka in den. Katten med en GoPro. Vi måste ju skära. Vi måste in här, grabbar. Det är för sådana. Ska vi ge oss över? Det måste vi göra. Kissen vill ju att vi ska dit. Men det är det. Läskigt. Ändå ganska enkelt då. Nu börjar jag äventyra på riktigt här. Oj, här kan man ju se. Wow, ja, det är ju verkligen en soffa här inne. Och nu kommer kissenissen. Det här stället var ju väldigt coolt. Ja, jäklar. Jävla sjukt. Apice Vecchio har en djup och intressant historia som leder hela vägen tillbaka till romarriket. Men staden som en gång var en blomstrande idyll präglas av mörka händelser. Under andra världskriget år 1943 utsattes Apice Vecchio för intensiva strider mellan de allierade styrkorna och tyska trupper som ockuperade området. Kolla här då. Det här är ju för fan en patron. 556 ser ut som. Eller nej, det vet jag inte, men det är läskigt. Ja, det är ju skott då. Det är ju olika storlekar. Efter kriget återvände invånarna till sina bostäder. Men 1962 tvingades hela stadens befolkning att lämna sina hem igen över en natt. Alltså det som är grejen när man liksom är i en sån här spökstad. Det som gör det kusligt tycker jag. Det är att det är så tyst. Alltså man är i ett samhälle och det... Det är liksom helt knäpptyst. Det är så konstigt. Alltså det är onaturligt. Man blir lite så... Det är läskigt. Mm. Det är också läskigt om man hör något. Då vet man ju... Precis. Ja, kissen har ju skrämt oss. Vi har ju vår, ja. Är det inte konstigt att de inte har en kamera eller något? Kanske. Wow. Uff, kolla hur fint det här är. Den här trappen. Det här är exakt min... Jävlar. Ja. Naturen tog jag. UE-core. Wow. 20 kilo hundmat. Ja. Stor säck va? Ja, ja. Det är så roligt att kissen hänger med så bra det går. Han är ju vår bästa kompis. Jag vet att när Karin är istack, då är det fan. Då är han, kan han komma vart som helst. Alltså. Jag är igång alltså. Balans. Ifall han inte klarar mig så vill jag bara att ni ska veta att det har varit nära. Vi gör en showreel av det efteråt. Ja. Bra. Hej då. Hej då. Right, då går vi igenom den här. Oh, jävlar, här är fan rasat. Alltså. Det enda jag tycker är läskigt med sånt här, det är rasrisken. Att man inte får tak på sig liksom.
fördelarna att här finns det faktiskt inget tak överhuvudtaget. Jag ska in i det här jävla skrämselhålet alltså. Wow, men jag är asrädd. Jag måste kolla vad som händer om man kommer ut där. Var är vi nu någonstans? Wow, det här är asstort det här stället, ja. What the fuck? Vadå, nu tror jag att vi typ kommer igenom till ett helt nytt ställe. För här är ingenting bombat heller. Jävligt sjukt. Kolla, alla de här dörrarna grejer öppna, ja. Nisse, vad säger du för något? Va? Alltså nu skulle jag kunna sätta på den där gubben. Det kommer en jävla hundjävel här alltså. Fuck, jag blir rädd. Det kommer en hund där. Hej Dogge. Hej. Hej Dogge. Hoppas den här hunden är snäll, alltså, annars är jag... Det är jobbigt för mig. Måste ta ett lite tillhygge här. Nu har jag puls alltså. Grabbar. Hej. Hallå? Ja, jag vet. Jag har så rätt. Jävla hundjävel kom in nu. Alltså jag har bara skitat på mig. Jag vet inte. Den är väldigt klar. Har du en koppel? Men, är inte det tomtens hund då? Ja, vänta nu. Nu kommer hon. Hej Dogge. Hej. Är du snäll? Kolla, nu kom. Den är väl leka i. Den har någon GPS-tracker. Jag höll på att skita på mig, jag står i den här äckliga gränden och sen så helt plötsligt ser jag en hund springa förbi. Över där. Men vet du hur coolt det där sältet var dock alltså? Var det det? Ja, ja. Den bara kom fram från ett hörn. Ja. Mm. Men jag vet inte var den kom. Men hade den inte haft halsband då hade jag... Det är ju ja, det som jag tycker känns sus. Att det är någon som jobbar här. Men de... Nu fortsätter spektaklet här. Nu har vi en hund. Och en helt röd ögon. Här där. Nu är det katt mot hund. Det är det båda vill hänga med oss ju. Ja. Men de är ju också varandras svorna fiender. Lugn. Jävlar vad det blir kriget alltså. Nej. Nu får du lugna dig. Dogge. Mycket djur. Ja, verkligen. Man blir ju som ett zoo här. Både katten och hunden vill hänga mot sig. Ja. Man blir lite stressad av deras... Ja, beteende. Hunden sprang hit. Ja. Men den vill ha något. Buonasera. Oh, vad mäktig gata. Det här är sjukt. Det är ju jävligt här livet. Det här är så jävla coolt alltså. Men jävligt kusligt. Det är också så jävla stört att det är en hund och en katt som följer efter dem. Ja, det här är coolt alltså. Det här är ju rejält. Nej men för fan! Hörru... Vad kan du... Hörru du, för fan, kom och sticka! Det här är något kök. Men det är en stor stad det här. Ja, verkligen. Här är ju en biljard... Kolla, en gammal biljardhall. Jävlar. Jävla lastbils. Fan. Ja. Den är ju helt länsad dock. Varenda liten skruv i tagen. Det är någonting som är så surrealistiskt med att roma fritt i en stad som bara ingen är i. Liksom. Ja, verkligen. Helt igenvuxet här och där liksom. Naturen tar ju över det här stället. Allt det här är hus. Ja, det är hus under den här jävla... Jag tror att det fanns en jävla buske. Wow, det är två bilar här. Nej. Det är lugnt, det var så jävligt mycket taket här. Ja, det är det. Ja, men fan, gå ut. Det är sjukt. Det är assjukt. Wow, kolla här i taket, jävlar. Wow, det är värsta våningen. Jävlar. Nej, vad sjukt. Två änglar som älskar det här. Kolla till. Det är fan.
Fan vad coolt. Det jävla terrass där. Ja. Ja. Jävlar. Kolla den här utsikten. Här levde de ju som kungar. Ja, verkligen. Båda gangstarna är med alltså. Det kommer bli jobbigt att lämna dem här sen. Alltså. Ja, alltså ja. Verkligen. Jag känner så jävla mycket för både katten och hunden. Ja, ja, hängt med oss varje sekund. Ja, ni var som vi har varit här inne i spökstaden. Våra små guider i spökstaden. De har typ också blivit kompisar nu. Ja, det är som är sjuka alltså. Ja, de tolererar varandra i alla fall. Ja. Jävla coolt det var alltså. Ja, det här var, en, ja, det, här var det här är en och en av de coolaste spökstäderna. Ja, ja, alltså, garanterat. Alltså, det, var, ja, det är svårt att slå Tjernobyl. Ja, men topp två i alla fall. De är under Tjernobyl. Är det så? Håller med. Ja, hörni. Efter 4 fullspäckade dagar i södra Italien har vi fått i oss mängder med pizza. Även lite pizza fritta för den delen. Men också fått en massa intryck, träffat massa djur och fått ta del av historien om den dolda sidan av Italiens övergivna städer. Och Celsius har varit med hela tiden och piggat upp med den fantastiska smaken Orange Rush. Vill ni ta del av mer behind the scenes från resan kan ni hoppa in och lyssna på vårt senaste poddavsnitt. Där berättar vi om allt som hände under resan. Ha det!